Okej, så idag ska vi reagera på Sticky Schist. Jag har hört att den här låten ska vara dunder bra. Så då hoppar vi in i videon så vi ser vad vi tycker, så att säga. Okej, då kör vi. Sticky amerikanis, ey. Kalle packar en rys, ey. Nollettan på den här också. Dunder. Sticky amerikanis, ey. Vakna lite. Kalle packar en rys, ey. Pappa vill du bli kysst, ey. Ring upp nollettan. Min bror det chockar med en Zastafa. Fick deras kusar sjunga na-na-na. Vi kommer dit på en elskoter. Vi kommer inte på en Yamaha. Vi pull off som vi var en skolshooter. Så tar man maget från en ban. Kommer upp som att vi är skolshooters. Vi kommer inte på en Yamaha. Vi pull off som vi var en skolshooter. Så tar man maget från en banana. Jag och brorsan fick ett vapenbrott. Vi glömde bort att tvätta tabbarna. Jag riskerar typ 13 år. Den side skiter där du står. När vi kommer bror vi siktar högt. Sen vi taggar och vi ligger lågt. Jag och mina pushar vikt och stål. De är obsen pushar vittnesmål. Mycket snack man är sikter län. Bror jag har en 19 med ett sikte på. Det är så det är så. Timotan when I fuck this so. Hej, sånt fett beat alltså. Wow, vad kan man säga liksom? Fucking bra. Och mina pushar vikt och stål. De är obsen pushar vittnesmål. Mycket snack man är sikter län. Bror jag har. Sticky kom ut väl för typ över en vecka sedan typ. Och redan på toppklass. Topp 1 för mig just nu. Det är så, det är så. Timotan when I fuck this so. Jag kollar inte hennes onlyfans. Stå för mig och gör en private show. Kolla inte ens hennes OnlyFans. Gör för mig en private show. För roligt. Timotan when I fuck this so. Jag kollar inte hennes OnlyFans. Stå för mig och gör en private show. Free the dog som är bakom lås. Fulla max ingen fucking slås. Sticky är ingen artist. Jag håller en gun, håller inte en mikrofon. Obsen du kan när vi slide. Kalla en under regnjackan. Mannen jag för bäng brakam. Jag kan inte se vem är vem brakam. Om vi inte hittar han. Då vi tar hans vänster kan. Damen släpper fem snabba. Pa, pa, pa. Sticky amerikanis, ey. Kalle packar en ris, ey. Prata fem du blir kysst, ey. Kalle packar. Shoutout till 01an. Vilket fire beat alltså. 10 av 10 beat, jag älskar den här viben. Nej men håller han en, okej. Okay. Dansa med den alltså, det är... Många kameran som blir skjuten nu för tiden alltså. Hoppas den inte har skott i sig alltså. Statistiken ska upp i år. Vi får skrappar och tända ljus. Vi siktar huvudet och får den blå. Vi skjuter inte på någon sys. När de ser han det där han får. Jag sa till gängen sikta och skjuta. Situan lämnar inga spår. När blod spills det finns inget slut. Jaga obs bro, det är en sport bro. Tunga västar under koftor. Valentino, stick over tofflor. Vi köper tappar, inga klockor. I en tryckis, sov på soffor. Kan en ros fri, ingen ros bro. Fylla mag här, ingen slåss bro. Vi mot dem, det är dem mot oss bro. Vi är fucking G's, ey. Ring mig bara om det kiss, ey. Och när vi kommer dit, ey. Shuno han spelar blind, ey. Kan inte gå på någon dejt, nej. Kanske jag bara för street, ey. Bro, jag gick runt helt vanligt. Jag visste inte att jag var list, ey. List, ey. Sticky amerikanis, ey. Kalle packar en ris, ey. Prata fem, du blir kysst, ey. Välkommen tillbaka. Fy fan. Men så att säga, när jag får like av mig så... Fuck, Sticky är för bra alltså. Topp 1 just nu, för mig alltså, så är det. Men alltså, okej. Men... Vi ses i nästa video, så hoppas ni gillade det.
like och subscribe, alltså. Då vill vi ses i nästa video. Så hej.